Tjena Max Nyman, välkomna till Infinifactory. Så är det rätt? Jag hoppas det. Det här är ett spel som jag såg Notch twittra om. Det såg jättekul ut, så jag tänkte att... Hola. Hello. Jag vill bara inte säga någonting över det. Så jag tänkte att det kunde vara kul att testa det. Jag har en aning om vad man ska göra. Jag har inte spelat någonting mer än att testa ljudet i början här. Så jag har gått en liten bit här i början. Men förutom det har jag i princip inte gjort någonting. Så Infinifactory går ut på att bygga en fabrik. Och just nu är det då, ska vi gå igenom alla tutorial steps för att kunna lära oss att bygga och så här grejer. Och det är väldigt Minecraft-liknande såklart. Jag gillar ramspelen, så att det är inte så konstigt att jag typ gillar det här redan. Jag gillar designen på det här redan. Jag har inte gjort några fabriker än. Jag hoppas på att kunna få göra det. Här har vi dock jetpack också. Vi kan använda jetpack för att flyga. Jetpacken låter ingenting, vilket är lite konstigt. Och om ni undrar varför jag pratar ganska lågt, så är det för att det är väldigt, väldigt, väldigt sent. Så... Jag försöker prata lite lägre bara för att hålla nivån lite och inte bli utsparkad. In control. This is my dream. I can wake up at any time. I'd like to wake up now. Oh god. What? What was that? This isn't real. This is just a dream. I'm in control. Jesus! That must be a 30-foot drop. This is just a dream. Time to wake up. Jag tänker att inspelningen stannade typ direkt efter hon sa det. Det betyder att när hon hoppar ifrån. Antagligen hoppade hon härifrån, eftersom det var det som var liksom själva grejen. Då måste hon hoppat och sen i luften sagt time to wake up, hur lugnt som helst. Och sen rullade marken tills den stängs av liksom. Så här har vi vår första factory. Det här är så den fungerar, och man kommer, jag gissar att man kommer få en sån här. Och du kommer behöva lägga saker i den här. Och det kommer vara olika grejer, och du ser liksom vad det är du ska lägga i. Och just nu är det en sak som den här tillverkar. Så det enda vi behöver göra är att lägga conveyor belts. Eller larverbälten. Eller vad ni nu vill kalla dem. Just nu är de tillagda för oss då. Så att jag behöver bara klicka på R. Och då kan jag köra igång den. Och jag kan spola det här och så vidare. Och när det har kommit tillräckligt många. Och det ser vi där uppe. Att det är 3 kvar. 1 kvar. Så där är det slut. Så nu öppnas dörren då. Så jag tror att hela spelet kommer utspela sig på den här principen, att det är lite så här, du ska fixa allting först och sen klicka igång det och få det att fungera. Det är mer den principen, mer än vad det är typ som Minecraft, att du liksom får bygga om det ifall du failar i princip. Så här får vi sätta våra egna conveyor belts, så vi behöver bara lägga dem här. Så perfekt som möjligt, så. Klicka på R, håll in F, så den tar sina 10 stycken block här. Och öppna dörren. Och går vi vidare här då, så har vi en vägg emellan. Så vi är tvungna att ta den här, rotera blocket. Gå vidare hit, rotera åt andra hållet. Oj, vidare hit bort. Rotera den åt det hållet. Och så. Klicka på R. Får det att åka hela vägen. 10 block. Perfekt. Och här har vi 2 dörrar. Har han gått ut för snabbt liksom? Eller vad har han gjort? De började bara vänta på att den skulle komma upp. Vänta, var det planeten jorden där?
Ser ut så, fast typ Fire Nation har tagit över den här delen. Okej, här är våra snubbar som antagligen håller i ledningen över det här skeppet eller någonting. Jag har ingen aning faktiskt. Får vi se. Det är hit jag har stängt av för att testa ljudet och så vidare. Så efter den här punkten vet jag ingenting om spelet. Det enda jag har kollat upp, det har jag gjort. Så jag har sett några sekunder av en let's play. Men förutom det så har jag i princip inte gjort någonting. För jag vill inte spoila det för mig själv. Här kommer antagligen kungen eller någonting. Det där ser nästan ut som en rätt jag märker och tvärtom. Åt tvärtom. Disco. Ja, vad är det som ska hända? Jag förstår ingenting vad du säger. Okej. Var det bara det han skulle säga? Oj! Oj. Ah, min egna cell. Den här sängen ser så Robloxig ut. Den kan göra. De här kanterna är så Robloxiga. Okej, en servett. Eller nej, det är... Är det här toaletten? Så man sätter sig åt det här hållet och så har du papper på sidan. Ganska cool toaletten. Alla de här grejerna ser ut som typ skannrar eller printers dock. Eat food. Ah! Jag är jättehungrig. Jag har inte ätit, vad jag kommer ihåg så har jag inte ätit någon gång i hela mitt liv. Så att det är inte så förvånansvärt för jag är hungrig. Jo, puzzles. Okej, så det är så här man kör då, att det är olika pussel som man måste klara. Så vi har create new solution. Training routine 1. 1 där. Okej. Så nu är vi tekniskt sett inne i spelet. Och då har vi en liten yta här. Och nu är out of bound sånt här. Men då har vi en liten yta här. Och just nu så ser det ut som att vi ska frakta saker till de här. Och vi ser vilka saker det är. Och vi ser också vad de här producerar. Så vi har conveyor belt. Det är det enda vi har. Okej, då får vi jobba med det då. Så den här är den. Den ska in i den där borta. Den här är den. Och den där är den där. Okej, så då funderar jag på att vi borde köra det här på olika nivåer. Så vi kör den här rakt fram. Dit. Den var den skulle dit. Den här kör vi inte rakt fram, utan ett steg högre upp. Drar den hit, vänder den hit bort. Drar den över här. Låter den falla ner på den här. Och drar den hit bort. Oj. Ah, man kan dra ut. Okej, det var lättare. Sen har vi den här uppe. Som jag vill dra hit ut. Och sen hit bort. För att sen falla ner på en grej. Så. Det här borde fungera. Anledningen att jag råkar klicka upp den här hela tiden är för att skift åker man ju ner på i Minecraft, och här är controls. De är omvända i kontroller här. Samma sak som att du klickar ut block med vänsterklick istället för att klicka ut det med högerklick. Alla andra spel förutom Minecraft gör ju så tydligen. Så vi klickar på R. Ser du igår? Ser det fungerar bra? Nej! Nej, det ser inte ut fungerar bra. R. Att den här har vi inte vänt. Så. Nu ska det fungera bra. Okej, R snabbt.
Perfekt. Now. A psycho score, footprint score. Ah. How difficult was this puzzle for you? Too easy? Den var jävligt lätt. Do you find this puzzle interesting? Ja, någorlunda. Did you have fun solving this puzzle? Yes. Continue to sell. Så nu har vi den där. Men create solution. Är det min första solution då, så kan jag välja flera. Så nu kan jag liksom gå till en annan här. Nej, här är alla världar tydligen. Och där är, ja, nu har jag liksom fått den. Så nu får jag pussel 2. Nästa är 2 block jag kommer få. Sen är det pussel. Sen är det pussel, pussel och sen performance review. Okej. Okay. Så jag måste liksom kämpa mig upp och få blocken också först. Sånt till det. Nu ska vi se. Då borde vi ha fler block nu. Ja, vi har 4 stycken block. Varav en är bara en plattform. Vi ska frakta saker från det här stället. Från den till den där. Men ni ser att det finns bara ett enda. Nej, där fanns det. Okej, okay. Så de här två ska vi frakta hit. Men ni ser att de här ligger precis bredvid varandra. Vilket betyder att vi måste merge ihop dem på något sätt. Jag tror det är den här maskinen är till för. Så hur vi använder den här är att lägger vi 2 så eller så. Jag inte är säker på, men wielder ska ju sätta ihop klossarna då antagligen. Så vi kör conveyor. Vi får testa oss fram här. Det står inte så tydliga beskrivningar. Så vi kör den här. Oj. Kör den här hit. Vi vänder den här dit. Kör den här ända tills den är. Det här var den som skulle vara på den som var. Där. Sådär, helt enkelt. Och den andra sidan. Likadant, vi kör den härifrån. Och härifrån. Och härifrån då, så här. Och så där. Jag är inte säker varför detta inte skulle fungera. Så att vi tar och testar en gång och ser om det fungerar. Vad som händer med de här nu. Product error. Okej. There should be a block there. Okej. Den tar det som att de här två blocken sitter inte fast i varandra. Och därför räknas inte. Egentligen var det ju rätt. Vilket är lite fult att den. Åh oh, nej. Vad händer? Dog jag där eller va? Okej, så. Åkte ner för långt. God, ni ser ju att det ligger ju rätt. Det är ju rätt liksom. Men det måste wieldas ihop helt enkelt. Och hur vi gör det är jag osäker på. Men vi ska i alla fall använda en wielder. Oj. Man kan nå hur långt som helst tror jag. Ja. Så hur använder man den här då? Jag tror det mest logiska är att den ska rikta oss åt det hållet och vara så, för att då kommer den wielda ihop de blocken som sitter i den där. Jag är inte säker på att det är så, men om det är så, så kommer inte vi heller behöva ett conveyor belt på den här sidan. Förutom där då. Lite Minecraft-grejer verkar finnas med, för jag kunde mittenklicka på den. Vi borde också kunna ta bort den där. Det här borde fungera ifall min teori är rätt. Nej! De låg inte på block. De faller tydligen. Det visste jag inte. Så vi måste ta och lägga dem på något block så att de håller sig uppe. Sådär. Sådär. Kör igång. Nu ska vi se vad som händer. Kommer de där?
think de wildar sig ihop, tror jag. Ja, vi ser. Ser du fingrar? Så fort några block nuddar varandra där på exakt samma tid då, antar jag, måste det vara, så wildas de ihop av den där maskinen. Vi börjar bara en till och där klarar vi. Okej, vi behöver inte göra den här grejen här till den. Tror jag inte. Jo, man måste göra det. Ha, okej. Just right var den där. Yes, I found it interesting. Did you have fun solving this puzzle? Yes. Continue. Wow. Nu har jag fått mycket. Okej, okay. Vi har fått två nya block då. Det är de här två. Det var ett till block där, men jag tror det var en annan wielding bara. Och så har vi fått tre stycken puzzles. Jag vet inte vad de menar med det här, cycles eller footprints. Är det liksom vad den generella lösningshastigheten är, eller tar den informationen från andra spelare, eller liksom, ja, hur det nu går. Men vi kör puzzle 3. Här har vi en utskjutare som skjuter ut sådana där block. Det där blocket ska fästas i 3. Jaja. Man kan alltså putta block på varandra. Och här är en död snubbe, så vi kollar hans logg här. Oj, massa skelett. Oj, jag kan rotera ett vanligt block. Kan jag dra den här dit? Japp, det kan jag. Okej, bra. Det är bra att ha så framtiden i alla fall. Det är inte så farligt nu. Då lägger de här wheelsna direkt i det här, så att den wheelar innan den lägger i det, förhoppningsvis. Jag är osäker på om det kommer hända. Men så den här kommer alltså putta ner blocken här en för en. Den kommer lägga ett block här för att den kommer inte kunna åka vidare. Så kommer nästa block putta på den. Så kommer nästa block putta på nästa och så vidare tills den kommer in i det här och förhoppningsvis wieldas ihop. Vi får se hur det händer, för jag är väldigt osäker på att det här kommer fungera. Nej, tänkte det. Så fort den hamnar i det här stället så kan det inte räknas som att det ska bli wieldat. Det måste vara wieldat innan det. Så... Oj. Så det måste vara block innan detta. Så jag tror att de vill att man ska göra är nog att göra så här. Att man har en sån i mitten för att du ser hur det ser ut här. Man har en sån och du har en wielder bakom den här istället. Så där, nej. En block där. Och där. Och en wielder där. Oj. Jag tänker den första rutan som första grejen. Så är det inte. Sådär. Det där borde inte gå. Eller? Kanske. Vi testar. Det beror lite på hur det fungerar. Exakt. Okej, bra. Det fungerar. Det var så jag tänkte att det skulle vara, att den kommer ta den sista sån här och dra med hela blocket. Så det var det jag funderade på. Så vi kör igång en speedrun här. Och där är det klart. Okej, cycles är tydligen hur många block som rör sig varje steg. Alltså hur många steg de rör sig per block i princip.
Och ja, jag fick det på 103 steg då. Och footprint score tror jag är vad andra fick jämförelse med mig. Så att om jag ligger högre upp här, då betyder det att jag är sämre, va? Än the average. Jag är osäker. Men det här var just right. Jag tyckte det var helt okej. Ja, det var intressant. Jag hade fun. Continue to sell. Och nu har vi nästa pussel här. Training routine 4. Nu har vi ett stort berg här. Stort berg som tillverkar block med sådana där. Och block med sådana där. Och de vill att vi ska sätta ihop de två. Och sen skicka iväg det. Så om vi bara klickar på R först. Så ser jag att båda skjuts ut samtidigt. De faller på varandra. Där skulle de kunna wieldas. Eller nej. Skulle de inte alls. De skulle kunna skickas iväg. Ja, den här grejen här nere sparas. Det är bra. De skulle kunna göra så här att de skickas hit. Wieldas upp där. Nej, det kommer inte göra. De måste wieldas på varandra. Jag måste låta dem falla på varandra samtidigt. Men om jag gör en sån här då. Jag har en sån här bara här. Sån dit. Sådär. För den där ska vara i botten. Men den här högre upp här. Den som är högre upp. Den behöver. Nu ska vi se. Jävlar vad snabbt man flyr ner. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 block att hinna ikapp den andra. Eller 7 block att bli försenade till den andra. Så om vi kör såna här. Och kör att den går. Nej, vi gör så här för sen. Vi har ett sånt där. Den ska direkt gå hit. Det här är bara för att få dem att. Så där. Kommer de falla på varandra då? Den åker ut där till och med. Den där är fel vän. Oj. Sådär. Och den också. Okej, så den åker där nu. Då ska den falla på nästa hade jag tänkt. Den första får inte komma fel, nej. Okej, jag tänkte ju att den här skulle åka ner hit och så skulle nästa falla på den. Och så skulle man kunna wielda ihop dem där. Men inte en enda får komma in. Var fel. Så vi måste istället göra så här att det är den där nedre som försöker lägga det snett. Lägga det off sync. Ska dra den så. Kommer att falla ner där. Men den här andra kommer ta lite längre tid på sig. På grund av att den här andra åker mycket kortare ner. Så om vi testar det där istället. Så kommer först vi få den. Den kommer åka runt. Landa på den där. Är perfekt. Och då har vi en wielding maskin här då. Som sätter ihop dessa block. Oj. Så där. Och så där. Borde fungera. Så här. Den faller ner. Den tar sin tid på sig, väntar att den andra kommer. De wildar sig upp. Den åker in. Perfekt. Damn. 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 Perfekt. Now. Och now. Footprint. Inte footprint kanske är hur mycket man har jobbat på alla banor innan det. Alltså det här kanske var första banan jag körde. Så fick så mycket och så fick andra och så tre. Jag vet faktiskt inte. Det här var nog just right också. Yes. Yes. Continue to sell. Puzzle training. Jag vet inte hur länge jag har spelat in nu. Men antagligen allt det jag har spelat in nu kommer antagligen komma i ett videoklipp som typ Marcus testar. Men skriv gärna i kommentarerna om ni vill se mer av det här. För att det var definitivt hur kul som helst. Och det skulle vara kul att göra en serie på det ifall till er många är intresserade.
Annars kan jag bara sitta och spela det liksom vid sidan om. Men ja, ifall jag lika gärna kan spela in det så är det lika bra liksom. Så ska jag göra det. Men förutom det så tack för att ni kollat och vi hörs nästa gång. Så här då. Och just det, glömde sätta en score på det här spelet också. För det brukar jag göra i sådana här videos. Ja, vi tar och sätter en 5 av 5 på det här spelet. Jag tyckte det var skitkul. Det här är verkligen ett sånt spel för mig. Jag gillar att tänka logiskt för att lösa grejer. Och specifikt när det är så här liksom fabrikgrejer. Ni vet att jag älskar det liksom i Minecraft också och såna här grejer. Feed the Beast och allting sådär. Jag tycker det är skitkul. Så det är min score. Så tack för att ni kollade. Men jag har i alla fall hittat mitt hår. Som är det här. Det där är mitt hår. Det är inget svivel liksom. Det är mitt hår. Och jag har brunt hår.